Och du har varit ganska hård i dina uttalanden, Leif, i veckan. Ja, vuxendagis kallar du Svenska Akademin. Ja, det är ju det nu. Det är ju det, sätt, tyvärr. Men problemet med de här som hänger sig kvar, de har ju kedja fast, va? Det är ju det att de är så ekonomiskt beroende av akademin, flertalet av dem. De skulle ju aldrig ha den här positionen, kunna leva det livet om det inte vore för akademin. Ytterst få av dem kan leva på att skriva egna böcker. Men måste det vara ett kriterium då? Kan man inte bidra med mycket annat? Jo, det kan man. Som Malmqvist då, som tydligen är sur på mig, vilket gläder mig ju för sig. För att han är jättesur på dig, ja, i stora rubriker ja, idag. Ja, men jag blir ju upplivad. Han du är hajar inte, säger Malmqvist. Nej, det är riktigt. Och det gör inte Malmqvist heller alltid. Men han kan alltid skylla på att han snart ska fylla 100 år. Men det här förstod han tydligen. Du är inte 20 själv, Leif. Nej, men jag är på att säga hälften så gammal som Malmqvist. Om jag ska ge honom ett matematiskt problem så var det inte så länge sedan som jag var hälften så gammal som Malmqvist. Jo, nej, men det är väl alldeles utmärkt. Vad har Malmqvist bidragit med? Jo, han har bevakat ett viktigt språkområde. Va? Mm. Han är ju sinolog, Kina-kännare, och han har översatt kinesisk litteratur till engelska och svenska. Va? Men det var inte det jag pratade om, utan jag sa det att han har aldrig hela sitt liv åstadkommit en begriplig historia. Va? Vilket ju författarnas adelsmärke, va? Att kunna berätta en bra historia. Och då blev han sur, och när han blev sur så blev jag pigg, mest för hans egen räkning, för jag trodde att det skulle passera i det blå och sådär. Så men, ja. Men, men...